Hej alla vänner! Dags för ett nytt avsnitt av City Skylines och Millennium Island. Idag ska vi kolla lite på, vi har en liten trafiksituation här som inte är riktigt som den borde vara. Som ni ser här. Sist så startar vi en ny sektor här nere. Iron Hills. Där vi har vår järnmalmsproduktion. Och så drog vi ju även ett stopp med tåget där. Men det har ju gjort att det här området här, just här, är det väldigt mycket trafik. För de går inte ut på järnvägen där. Det jag har gjort är att jag har flyttat. Vi hade ju våra solcellspaneler här. Jag har flyttat in dem här i detta området, det spelar ingen större roll egentligen. Samt jag har flyttat det som ligger här. Här hade vi den här typen av industrier och våra köttdjur, om man säger. Eller det här hade vi där egentligen. Och sen hade vi det här nere, tror jag, om jag inte misskallat. Men jag har flyttat det härifrån. För eventuellt så kan vi behöva bygga en rondell här. Och då behöver vi lite utrymme. Men jag funderar på om vi ska testa en annan grej först. De har egentligen bara en väg in och ut här. Och om man bortser från den då. Så detta blir den huvudvägen när man kommer här nerifrån. Varför ska man åka den vägen för att åka in här? Jag funderar på om vi ska dra en väg där. Och även dra en väg där. För att ge dem fler möjligheter. Att åka in i staden. Och på så sätt så kanske vi släpper trycket lite på den här vägen. Och då behöver vi inte göra någonting där. Ett annat alternativ som jag också funderar på, det är att skära av den här vägen och dra en väg hit ut till en motorvägskoppling här, om man säger så. Så att de är tvungna till att gå ut på motorvägen och så får de gå in här i så fall, eller gå in här, eller gå in den vägen om de ska in då. Men jag tänkte först testa med den här varianten och se om det blir bättre. Av att vi gör så. Jag funderar även på om vi ska uppgradera vägarna till lite större vägar. Jag tror jag sätter den där istället för stunden. Den här vägen tror jag vi ska uppgradera. Vi ska se här. För här nere skulle vi också egentligen behöva ha en större väg. Vi ska ha tre filväg där egentligen. Vi kollar här, vi börjar här. En six lane road behöver vi. Den tror jag vi kan ta den med gräs, den så ser lite trevligt ut. Så. Så det är inga problem. Om hela våran egentligen alltihopa här. Om vi ska ha den här lite större vägen så måste vi bygga om alltihopa här. Okej, men det är väl lika bra att vi gör det, för jag tror att vi kommer behöva ha den här större vägen ändå. Så det är inte så mycket att be för. Ska göra så först att vi bygger ut den där så.
så här. Nu kommer jag bara flytta ut och flytta runt allting. Jag kommer bara dra det lite här hit och dit. Så kommer vi sätta dit det mer korrekt sen. Men för att kunna expandera vägen så behöver vi göra så. Så då har vi fått dit den sektionen än och vi har även möjlighet att dra en väg där. Det var därför jag flyttade en av de här till den sidan gångbanan här. Den här kanske vi ska sätta här istället. Så blir det närmare. Så gör vi så. Och så sätter vi den faktiskt på den sidan där så. Om vi nu skulle välja att lägga en väg där. Thank you.
lika stor, men... kan ha... det skulle kunna ha den. Den är lite cool. Så bryter du av lite. Vi kör den vägen även här, så blir det någon lite enda, ja, blir lite annan karaktär. Det gör vi så här. Nu ska vi se, vi ska placera de här grejerna.
radera de här. Nu är alla vägar uppgraderade i bredd bra utan den lilla snutten där. Perfekt. Gångbana där emellan. Då har vi förlorat en gångbana här i mitten, men det är inte hela världen. De kan korsa här ändå. Detta är inte jättestort kvarter. Så det är ju ingen panik på något sätt. Och här kan de korsa runt också, så det är ju lugnt. Bra. Då ska vi ha in...
Just det, vi kan göra där. Bra. Ser vi ut om där. Den. Vad ska jag ha den här någonstans? Vi har ett område här som vi har där är lite pollution. Där skulle vi faktiskt kunna ha den. Sätter tillbaka den där. Fruit packing. Ska vi ha den där, tror jag. Ja, det kan vara. Det är inte så. Så. Small warehouse kan vi ha. Vi kan få in den där, vad bra. Vertical farm, då sätter vi den så istället. Det var ju coolt. Kan vi sätta dem här på den här sidan istället, så. Som ska uppgraderas. Det är lite synd för det är precis att detta får plats här. Det här är inga problem egentligen. Vi gör bara så. Vi sätter den där. Den där så länge.
Perfekt, och så bygger vi en gångbana där. Så gör vi. Kanon. Och då har de ändå tillgång till bussen och kunna gå in här. Det är perfekt. Då har vi den kvar och den kvar att flytta. Vi ska flytta tillbaka dem här. Ja, vi gör så. Vi flyttar tillbaka dem till sidan och så trycker vi på elen. Den kan vi ta bort. Det poppar därifrån. Däremot behöver vi connecta dem här. Så, då ska vi se här. Då ska vi kolla på rödljus. Så vi ska plocka av överallt. Shift, så får de dedikerade linjer. Control shift. Control shift. Så tar vi ut det hållet där. Control shift. Till för att på säkra sidan. Så, perfekt. Då var det gjort. Och så ska vi ha vem som är vad här. Du får ju vika. Du får ju vika där det är korrekt. Du får ju vika. Och du får ju vika. Så. Bra, då har det gjort. Här kan vi också kolla. Du får vika. Den trycker vi på Shift, så får ni varsin. Rödljus, inget, bra. Och så ska vi bygga på den här vägen som ska gå ihop med den som är där. Så får de en möjlighet till att gå ut. Det är bra. Inga rödljus. Du får ju vika. Ja, kan de sticka rätt ner där. Control shift 222, så. Bra.
Och så pratade vi om den här också. Ja, för det kommer ju lättat på trycket här. Ja, jag tror vi tar den också faktiskt. Och då ska vi ha en annan typ av väg. Vi ska ha en 3-2-väg tänkte jag. Den. Fast åt andra hållet. Så. Tre in. Tre ut. Och två in. Ja, precis. Två ut och så en in där, ja. Precis. Där har vi ändå så naturligt. Ja, så är det faktiskt. Så. Och Ctrl Shift. Har du varsin där, perfekt. Det är bra för att då får vi en åt höger och en rakt fram där. Det var det som var min tanke. Klipper vi samma väg till det. Och Ctrl Shift. Så, där är det ingenting. Men gör det ändå. Så, då har vi givit dem en möjlighet till att köra ut dem här. Behöver vi inte köra runt. In här, bort och hit. Säg att de ska hit. Då räcker det att de går dit och de kan också köra dit. Så. Hoppas vi att trafiksituationen flödar lite bättre.
skulle titta på nu också. Så. Den här ska vi bygga på här. Skulle vi kunna bygga en gångbana? Jag tror vi hade den här förut. Vänta med skallet. Där har vi numera hela gången. Vi hade en gångbana här också, men det har vi ju här nu, så det är ju inga problem. Och här är också gångbana, så här är inte heller något problem. Här ska vi lägga på den här. Så. Här har vi också en möjlighet att kunna bygga en gångbana. Till det. Här ska vi bygga en. Här ska vi bygga en. Och så bygger vi en här i och med att vi har ett busstopp där. Och nu ska jag flytta det busstoppet. Här kan vi också bygga en. Så kan man ta sig lite hit och dit. Perfekt. Och här hade vi också någon, tror jag. Utan att så lägger vi till den där nu. Så. Vi ska göra en sak till faktiskt. Vi ska... Jag glömde det. Jag har ju bara en ore company här. Där vi ska bygga någon. Den hade vi bara en utav. Den bygger vi en till utav.
startar igång det så ser vi vad som händer med trafiken och allting här. Vi ska kolla våra busslinjer framförallt, för det har vi ju som kör här nere. Det är den här. Så att det blir något konstigt med den. Precis. Och här ser vi redan att de börjar köra den här vägen. Vilket är kanon. Och de kör även den vägen. Och här har trycket lättat. Som ni ser. Vi ska speeda upp det lite. Det är fortsatt mycket trafik här. Så här. Flyter lite dåligt här. Det är ju ingen jättepanik direkt. Nu ser det ut här att jag tror vi gör så här. Så kollar vi trafiken här. 84%. Nu har till och med gått upp en del. Och det är bra. Här ser ju bra ut här nere. Där är inget problem. Hur ser det ut i den här rondellen? Jag tror det här kommer göra att det kommer flyta ännu lite bättre faktiskt. Det enda jag är lite orolig nu, det är för den här rondellen. Om alla går ut på den här vägen så är det bara en utfart där. Och det är ju här. Ja, vi kan inte bygga någonting här heller, för vi har inte den. Det vi skulle kunna göra det är att förbjuda lastbilstrafik på den här vägen. Det är ju ett alternativ. För då måste de gå ut den vägen. Perfekt, levlade vi upp. Det är ju ett alternativ vi har. Men som sagt, det ser ut att flyta bättre nu. Också när vi fick uppgraderat vägarna så kommer det flyta lite bättre i industriområdet. Och här har det ju också, flyter det också lite bättre. För det finns ju mer möjligheter att köra in och ut överallt. Den här rondellen, ja, nej. Jag tycker det ser rätt okej ut ändå. Som sagt, du ligger på 80 plus i trafiksituationen och det är ändå helt okej. 82, 83, 84, det är där vi någonstans vill ligga. Kan vi hålla det så är det inga problem. Vi ser inga jätteröda grejer som sagt. Att det är lite rött, det betyder ju bara att det är lite högre beläggning. Men det blir det ju emellanåt, så det är inget konstigt. Det är inga långa köer och inget. Det flyter ändå. Med det så tror jag att jag tackar så mycket för dagens
avsnitt. Det var kanske inte så mycket vi fick gjort, men det var ganska viktigt det vi gjorde. Vi fick uppgraderat den här, Iron Hills. Kollar vi lite mer på nästa gång så vi kan sätta dit lite mer grejer. Vi fick byggt om hela detta området egentligen, vilket var väldigt bra. För jag tror som sagt i långa loppet att det kommer göra trafikflödet bli väldigt mycket bättre. Och vi fick skickat ut bilar på lite mer ställen som vi inte hade innan, om man säger så. Tycker ni om det vi gör, glöm inte att trycka tummen upp. Och för att inte missa något avsnitt, tryck på prenumerera-knappen. Så ni inte missar det som sagt det vi gör här. Med det tackar jag så mycket. Och glöm inte, stay safe.